Inslaget presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Jag sitter i Gislaved i en Xpeng P7 och laddar. Och när vi är i Gislaved så laddar vi naturligtvis hos elmacken hos Haris Djamic. Ja, och nu råkar jag sitta i bilen här också. Det är fantastiskt. Alltså, så himla trevligt att vara tillbaka. Jag tror att många av er tittare också tycker det. För det har varit mycket god respons på videorna som du har varit med om i tidigare då. Ja, det har varit fantastiskt roligt att vara med. Ja. Och fantastiskt kul att se alla de kommentarerna och faktiskt att folk vill ta del av det vi har att säga. Eller jag har att säga och dela med mig de erfarenheterna på elmacken. Ja. Så det är jättekul. Jag passar på att ladda 100% här nu. Du bjuder faktiskt på den här laddstationen. Och vi kanske ska vara lite transparenta där också. Grejen är att det är vissa laddoperatörer som har hört av sig och gärna vill att jag ska komma förbi och prata med dem också naturligtvis. Men det som jag tycker är intressant här, det är ju att du är den här lilla laddstationsägaren. Du har en station, det är fler på väg i för sig. Ja. Mot då de här stora jättarna. Och jag tycker det är det som är så häftigt. Sen tror jag också att många av tittarna värdesätter också, och jag också, din kompetens i detta. Ja, men tack för det. Och kompetensen kan man väl säga egentligen är ju, jag har ju haft en väldig passion, eller har en väldig passion och intresse för detta. Det är där egentligen man har fiskat upp liksom de här grejerna som händer och på något sätt då liksom lärt sig den här helheten kring hur det är att driva en sån här station, kan man väl säga. Och förra gången pratade vi lite om 400 volt och 800 volt och gånger. Sverige är det inte det, eller så att säga 400 eller 800 volt system och så vidare. Det är rätt roligt för den här Xpeng P7 här har ju ett 4 volt system. Medan G9 har ju en 800 volt system. Och G9 har inte jag lyckats komma upp i 300 kW. Medan några kollegor i branschen har lyckats komma upp i 320 kW. Medan här har jag faktiskt haft lite problem med denna bilen att ladda. Just på grund av vad jag tror handlar om kyla och att den kanske inte riktigt förvärmer. Precis. Vi har ju sett här att den har gått upp i hastighet efter att den har varit ansluten ett tag. Och det är ju en ganska så tydlig indikation på att vi har haft ett kallt batteri. För att normalt sett så ska ju de flesta batterierna kan ju klara av att ladda fort när de är lågt ner i state of charge. Så liksom bromsar de in så att säga när det är lite högre state of charge. Men här har vi sett att hastigheten har gått upp efter ett tag. Och det är en indikation på att batteriet vid ankomst har varit kallt. Och sen så värms det upp då när vi laddar. Eftersom ett batteri har ett intern resistans som gör att det utvecklas värme. Och sen kanske också bilen, oftast när du snabbladdar, så kopplar den på de funktioner som finns att ge extra tillskott av värme så att vi kommer upp i temperatur. Vilket förmodligen den här bilen gör, utan att veta exakt, men jag tror att den gör det. Och där ser vi att vi pikade. Nu har vi inte analyserat kurvan här och nu, men vi ser att den pikade ungefär 10 minuter, en kvart efter att vi stoppar in. Ja, just det. För nu är vi på väg upp här och det är ju för att jag ska försöka ta mig hela vägen till Stockholm härifrån utan att behöva stanna en gång till. Vi laddar alltså med 36,6 ampere, spänning 405 volt och effekten då är 15 kilo. Ja, precis. Nej. Det är blygsamt, men vi är väldigt myser här lite så. Precis, vi är högt upp. Jag vet inte, vi ser inte procenten här exakt. Nej. Men det kanske står där. Det kan ända här till procentsats. Ja, det är ju på 95. Så det är ju inte så konstigt att vi har så låg effekt. Det här är rätt roligt också. Många av de här kinesiska bilarna, de jobbar mycket med VLTP. Och som om det huvudsak skulle vara något intressant alls så visar bilen när man kör liksom, som VLTP helt ointressant egentligen. Medan här ser vi då laddningsgraf. Ja, precis. Ja. Faktiskt, det är lite häftigt att kunna få upp det i bilen. Absolut. Och här ser vi också att vi påbörjade någonstans kring 90 kW och sen har vi haft en peak strax under 140 då. Och sen har det gradvis gått ner därefter. Men jag är ju här och det ser man också i titeln här att vi är här för att prata batterilagring. Ja. Men både kyla och värme är ju en parameter i hela det här laddbehovet kan man ju säga. Vad är egentligen värst när det kommer till, och då ska vi definiera vad som är värst att säga, men säg att vi vill någonstans nå en normal effekt, alltså bilens normala laddkurva. Är värmen det som är värst eller är kylan det som är värst? Alltså det beror på lite grann, för alla bilar är konstruerade olika från dess tillverkare, hur man har konstruerat då. Alltså värme-kylhantering till batteriet. Men jag skulle nog generellt sett säga att det är lätt
lättare att uppnå optimal laddhastighet vid varm väderlek än vid kall. Det skulle jag nog säga är lättare, och det ser vi också om man analyserar datan här sommarhalvåret mot vinterhalvåret, så ser vi att många fler bilar och tillverkare kämpar ju med att uppnå en optimal laddhastighet vintertid, helt klart. Och här har vi haft en ganska, vintern har kommit tidigt i år. Och här ser vi så fort vi passerar egentligen under plus 5 grader så ser vi ju att en hel del bilar kämpar med att komma upp i vettig hastighet. Ja. Jag ser något mönster där. Är det Volkswagen vi pratar om? Alltså man kan säga så här, jag säger så här, jag såg faktiskt en YouTube-video igår där man har fått ut de här nya bilarna med den nya mjukvaran 4.0 och där man kan förvärma manuellt på displayen. Och där är det ju en stor tumme upp för mig då för hela Volkswagen-koncernen, för både ID4 Enyaq som är volymerna här i Sverige, att du kan trycka på knappen och att du kan förvärma, och att du också dessutom kan få se den tiden när optimeringen är klar. Du kan se nedräkningen, optimeringen är klar och vilken hastighet du då kan förvänta dig. Så skulle det kanske varit från början, men nu är vi där. Vi är inte riktigt där ännu, för detta gäller ju bara bilar som är årsmodell 2024. I Sverige, just när vi spelar in detta i alla fall, så säljs inte de bilarna ännu. Utan det säljs bara lagerbilar. Men det är på G, och jag tror att Volkswagen-bilar såväl som Audi Q4, Skoda Enyaq, Cupra, Boen då och Command Tamarskan. De är aldrig så bra som nu historiskt sett. De bilarna blev någonstans 1.0 här nu. Ja. Alltså man kom ut ifrån den här. Man kom ut från betastadiet. Ja, precis. Och så, sen ska det ju sägas att tidigare bilar är ju fina bilar också. Men just när det kommer till vinterladdning så kommer man alltid ha det här problemet att det går lite långsamt. Många tror ju att det räcker med att köra långt också. Och så är det ju inte. För att bara det nu ligger 110 så är det ju inte så att batteriet får kämpa så hårt då. Det är ju inte många hög effekt som dras från batteriet då jämfört med vad det kan göra. Nej, precis. Ligger du i jämn hastighet i kanske 110 då så har vi ju, alltså då är det ju inte jättehöga effekter som krävs för att på plant, liksom, särskilt om vi inte har motvind och så är det ju inte särskilt höga effekter som krävs för att vi ska kunna få så pass hög intern resistans i batteriet så att det ska liksom värmas upp av sig själv, utan det kanske kommer upp vid en ljummen nivå. Sen är det också så här att de flesta av de här bilarna då, även om de inte har en förvärmningsfunktion, har ju ändå konditionering i batteriet. Då kanske det kan vara programmerat så att man kanske inte vill att det ska bli jättevarmt, utan man använder den energin till andra saker. Man kanske använder den till värmepumpsdelen som ska värma upp kupén istället, sådana här saker. Så att det där är ju svårt att säga, men just att köra jämn hastighet på våra svenska vägar, det bidrar inte till jättemycket överskottsvärme som gör att vintertid så räcker inte det till helt enkelt. Man får köra som en biltjuv helt enkelt. Ja, och då kan det vara så att du kan liksom generera, alltså när du genererar kraft från hjulen så går det också in till batteriet såklart och bidrar till en del värme. Men håller du på så liksom, då är det klart att då blir det massa överskottsvärme, men så kör man ju normalt sett inte. Man kan ju också ta lite tid för laddningen. Men då kommer man till dig som laddplatsägare. Har du några konsekvenser av att bilarna laddar långsammare på vintern? Alltså får du problem med till exempel köer, eller finns det någonting med effektavgifter och sånt? Eller det är snarare tvärtom, att effekten totalt minskar ju då? Effekten totalt sett minskar, och bilarna som vi ser här som står laddade har ju oftast lite längre laddtider då. Och där är det ju en väldigt stor fördel med det här Kempower-systemet. I det optimala fallen i varje fall så ska alla bilar få den kraften som de behöver. Sen så står bilar lite längre, och det har att göra med att batterierna är kalla och kan inte ladda så fort. Nej. Här har vi någon som inte riktigt fick igång det där. Känner du en inre stress av detta? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jag noterade inte om han fick igång det eller inte. Nej. Nej, det kände jag faktiskt inte. Nej, jag är så inne i detta nu. Jag är så inne i detta, precis. Annars har jag sett dig gå runt här, här och hjälpa så. Ja, sagt de som är här för första gången så är det kul att prata med folk och se liksom hur de sådär. Så de blir väldigt paffa. Behövs det ingen app, behövs det ingen bricka och sådär. Varför behövs det ingen app och ingen bricka och en scanna QR-kod? Precis. Vi har ju pratat om det här i våra tidigare videos och sådär med betallösning och så. Men här har vi har ett system här där man egentligen betalar med kort eller Swish. Och det här systemet då som heter Varity har ju tidigare varit ett standalone-bolag, men nu har sedan några veckor tillbaka blivit förvärvat av ABB. Så det är ABB som har köpt upp hela den här betallösningen då.
Hur tycker du det har fungerat? Det har fungerat väldigt bra. Lösningen idag är stabilare än någonsin. Och jag har också tagit ett eget beslut att ta bort alla QR-koder som jag tycker bidrar till en del förvirring. Där folk i gemene man kanske inte är vana till att hantera QR-koder på en daglig basis. Där man kanske är mer vana att hantera ett kort eller sin Apple Pay eller Google Pay. Och jag försöker styra kunderna åt det hållet istället för att hålla på med QR-koder som kan tyckas lite obekant så för en del. Det finns en QR-kodsvariant som jag uppskattar. Men den blir ju väldigt så här strömlinjeformad och enbart då fungerar det. Det är scanna QR-koden, välj laddare, dubbelklicka på Apple Pay. Ja, exakt. Så att det liksom blir den interna Apple Pay, inte liksom Apple Pay. För det gör ju när jag blippar installation ju, så blippar jag ju. Men Wirestay har ju även stöd då för att Apple Pay digitalt. Precis, i webbläsaren så har du Apple Pay. Och det är ju egentligen enda gången det där fungerar smidigt. För ska man stå och klicka in kortnummer och sånt här i kylan, det gör man inte. Sen så får man, nu är du väldigt teknikintresserad och det är jag också. Och för oss är det självklart att de bankkorten vi har, det har vi lagt in som Apple Pay eller lagt in som en digital plånbok. Men jag ser att det är inte alla som har gjort det, utan många använder fortfarande sina fysiska plastkort och då ska det skrivas in kortnummer och sådär. Så att vi är inte riktigt där än på den breda massan tror jag. Så att därför har vi valt i alla fall tillfället att ta bort QR-koderna här. Så det här med liksom appar och det ska scanna QR-kod, det är lite gammalt nu. Ja. Nej, men det ska ju vara så smidigt som möjligt. Det ska ta så liten tid som möjligt att komma igång. Nästa steg här i din expansion, det är energilagret som står där. Yes. Vad heter det? Står det Pixie? Det står Pixie. Halvt i alla fall. Halvt Pixie, det är så deras logotyp ser ut. Okay. Så det är Pixie där vi har köpt in ett energilager här som är på 200 kilowattimmar energi vi kan lagra. Och vi kan också skjuta ut eller in 200 kilowatts effekt. Åt båda håll då. Det står här på Smlandia och där kan man väl säga egentligen så här att min filosofi kring det här med snabbladdstation och operatörer generellt, det är ju att en sån här station är ju inte ett föredra för nätägarna att vi installerar en massa snabbladdare. Det förstör ju balansen i nätet så småningom. Och där tror jag att framåt så är energilager en viktig del utav infrastrukturen, hur vi bygger snabbladdningsstationer framåt. Tittar man i Sverige idag så har vi ungefär 4 500 CCS-uttag. Om vi bara leker med tanken att de skulle vara upptagna samtidigt allihopa, så har vi en effekt som krävs där och då på ungefär 0,5 gigawatt eller 500 megawatts effekt som då belastar nätet. Och det är i princip inga snabbladdningsstationer idag har ju någon lokal avlastning i form av energilager och så. Så 500 megawatt? 500 megawatt. Ja, det är som en kärnreaktor på halvfat. Ja, kan man säga. Och det är dagens CCS-uttag. Och då ska vi då komma ihåg att idag har vi 5% av flottan i Sverige är rena elbilar. Ungefär 250 000 bilar och det rullar ungefär 5 miljoner personbilar i Sverige. Och då har vi inte ens pratat om tung trafik och det andra som kommer kräva ännu större effekter. För att pratar vi då, ska halva våran flotta vara helt elektrifierad, alltså ungefär 2,5 miljoner bilar. Och så kanske vi då 10-dubblar CCS-uttagen. Ja, men då pratar vi en effekt då momentant, kanske julhelg, sportlov, som går upp emot 5 gigawatts effekt. Då är det en väldigt stor del av hela totala effekten som vi har i Sverige som blir allokerad för 25% i alla fall om inte det blåser. Och 25-30% då i så fall, men då kanske det är 10 år bort, så det här är inte en del med infrastruktur också. Men det jag vill säga är att jag tror att det kommer vara ett om inte krav, i alla fall ett komplement till att kunna driva det på ett sätt som blir hållbart i längden, att kunna ha någon slags lokal avlastning. Och det är det du då har här och nu? Precis. Så alltså ett energilager är ju väldigt mångsidigt. Du kan använda det på flera olika sätt. Du kan till exempel använda ett energilager som vi har sett några mindre operatörer i Sverige göra, genom att man kan installera en snabbladdningsstation på ställen där det inte finns just där och då en hög anslutning att tillgå. Då kan du använda det som en kraftkälla helt och hållet. Exempelvis Circle K
Igen på Gotland på Almedalsveckorna och Stockholmsveckan så här sätter de ju där. Så är de mobila oftast laddare som drivs. Uppe när det är sportlovsveckor så sätter de upp dem. Och då krävs det oftast, då räcker det oftast med 63 amperes vanlig röd koppling så att säga. 63 amperes vanlig röd koppling. Viktigt här då att alla inte är experter. Nej, hemma. inte jag heller. Hemma 16 ampere oftast. 20 har ju vissa. 30, upp till 32 om du både har pool och har det lite nice i livet. Eller om du till exempel vill ladda 22 kW bilen och har gjort grund anledning. Då är vi uppe i 32 ampere. Det dubbla då behövs ju. Vad har du här? Här har vi 750 ampere totalt. Varav ungefär 550 till 600 ampere går då till laddstationen här. Eftersom energilagret är kopplat på samma anslutning så kan vi då skjuta kraft åt andra hållet och minska då påverkan mot nätet och därmed också kunna kapa de effektavgifterna som vi pratade om. Jag tror det var i somras vi pratade effektavgifter. På det sättet kan du också då kapa effektavgifter som är en stor del av kostnaden genom att driva en sån här station. Så kan du kapa kostnaderna genom ett energilager där du vissa peak hours då, om du har 2 peak hours, du har lärt dig det, men okej, alla kommer 12, halv 1. Ja, men då vet man det och sen så kommer alla klockan 17. Då hinner batteriet återhämta sig däremellan och kan mata fullt och så kan du då sänka effekttopparna. Men är det så du använder detta batteriet idag? Idag används det för stödtjänster. Just det. För det batteriet du har satt upp där på din laddstation, det har egentligen ingen koppling till laddstationen i dagsläget. Just nu har det inte det. Nej. För du har valt att använda det som en stödtjänst till Svenska kraftnät. Ja. Och det handlar om rent ekonomi eller handlar det om ett samhällsansvar? Nej, men det är egentligen både och. För att tittar du på alltså stödtjänster, hur de fungerar generellt, så är det så här att när vi har för lite effekt så sjunker frekvensen i nätet som är på 50 Hz. Och det som händer då, det är att Svenska kraftnät med alla de mjukvarorna som finns kallar då på effektreserv eller reserverna då, så för att återställa balans i nätet. Så att man kan säga att det är inte lokalt kopplat här, men i ett nationellt perspektiv så absolut så tar vi ett ansvar där. Men du måste välja, för hur kommer det sig att du inte kan använda det? Varför kan du inte använda det till dig själv ibland och till en balansreserv ibland? Därför att då får du i så fall dela upp den effekten som du kan tillhandahålla. För att du kan inte på förhand veta när kommer reserven åberopas, i vilken sekund kommer den åberopas. Så det du kan göra då, du kan dela upp det, du kan ha hälften till exempel, eller du kan ha alltihopa mot stödtjänst. Så där kan man ju säga så här att energilager har en väldig mångsidighet, att du kan välja. Du behöver inte göra stödtjänster om du inte vill. Du kan köra lokal effektkapning, du kan göra andra saker med batteriet också. Men det finns en samhällsnytta och jag tror att det finns när effekterna på den här businessen i Sverige blir så pass stora så kommer det här vara mer eller mindre ett krav, tror jag. Går det åt andra hållet också? Alltså, laddas det ur ibland? För om det alltid är fulladdat och bara väntar på att vara balanstjänst i händelse av effektförlust, då kan du ju inte ladda upp det i händelse av att du har för mycket effekt i samhället. Precis, och så det händer ju i princip händer det lika ofta som åt andra hållet, kan man säga. Och det man gör då är att man har energilagret på en normal state of charge på ungefär 60%. Så att man kan vara med på båda håll, så att säga. Det som också är viktigt eftersom vi har LFP-teknik i de här energilagren. Jaha. Det är järnfosfatbatterier. Just det, det är ingen kobolt i dem. Nej, alltså. det är koboltfria batterier. Ja. Så det innebär ju också att ska du kunna ge effekt egentligen den sekund på dygnet som det krävs, så kan man inte ta hänsyn till yttertemperatur, att det är kallt eller varmt eller så. Så att det finns en klimatisering i de här skåpen som gör att cellerna håller sig i optimal temperatur. Som gör att du kan ge den effekten som krävs när som helst för dygnet då. Det är stödtjänster. Och det är det du använder till här nu. Och i grunden överhuvudtaget att du kunde koppla upp det här batteriet, eller de där batterierna. Det är rätt många battericeller, va? Ja, det är det. Ja. Det var ju för att du i sin tur hade laddstation då och tillgång till den här anslutningen och med den här höga säkringen då på 750 har vi. 750. Men rent teoretiskt sett skulle vem som helst kunna köpa batterier och ansöka om den effekten bara för att ha batterier, även om det kanske i ett ekonomiskt perspektiv är lite gambling, för man vet ju inte om... Så det här sker ju redan. Jag vet att en hel del villabatterier säljs.
Och att folk installerar batterier ihop med solceller där man får en flexibilitet där och kan förskjuta sin last och så vidare. Och även koppla upp mot stödtjänster i en hemmamiljö. Såklart. Men sen så kan det ju vara så här också att just i den här verksamheten, när du driver en snabbladdningsstation, så får du mångsidigheten över tid. Det är inte säkert att stödtjänster kanske är det som man ska köra på. Det kan ju mycket väl vara så att effekt blir ännu dyrare framåt. Och att effektkapning kanske är det som är... Just det, att din effekttaxa... och jag tror vi måste backa lite. Jag fick lite kritik nämligen för att jag sa att du betalade för högsta lasten, alltså kilowatt. Folk missförstod det som att du betalade för strömmen, alltså i form av kilowattimmar. Det är bara det att du betalar ju för högsta lasten på en timme, en heltimme. En heltimme, ja. Det blir samma siffra som kilowattimmen ju. Med att det är en timme. Precis. Ja. Så alltså, jag vet inte om vi förklarade det sist, men man skulle kunna säga så här då. Om klockan slår 12 och så har du 100 kilowatts last en hel timme, då blir det 100 kilowattimmar. Och då har du haft effektavgiften på den timmen blir 100 kilowatt. Men om du istället har 100 kilowatts last och du startar klockan 11:30 och stänger av klockan 12:30, då har du också kört en timme. Men eftersom då blir den här effekten fördelad på 2 timmar, då har du en effektavgift på 50 kilowatt. Just det. Och det är väldigt viktigt att förstå skillnaden där. För effekt är alltid kilowatt. Ja. Det är inte kilowattimmar. Är det kilowattimmar energi? Det är energi, ja, precis. Ja. Kilowatt, det är alltså vår beteckning på effekt då. Hemma kan du ju inte ens ha avtal direkt med... Nej, hemma kan du inte. Jag tror man måste upp i, om det är minst 50 kilowatt för att överhuvudtaget kunna... Ja, precis. Men nu har du valt där. Men säg att vi då väljer att istället agera som kapa toppar och så vidare på din laddstation. Vad tror du är mest framtid där? Trenden är så här att man kan säga att effekt tenderar i varje fall att bli dyrare ju längre vi kommer i elektrifieringen. För att vi hinner liksom inte riktigt med att bygga infrastruktur i den takten som allting elektrifieras. Och då pratar jag egentligen inte bara om fordon, jag pratar om industri också och sådana saker. Så effekt kommer nog säkert att bli dyrare. Och då kommer nog lokal hantering, att vi kan vara flexibla kring våran effekt och kunna schemalägga effekten där vi liksom vill ha det. Då krävs en lokal effekthantering. Och vi kan ju hantera effekt lokalt här också, även utan energilager. Kempower har ett system där du kan i mjukvaran gå ner och sänka. Även om vi har en 750 ampere-säkring så kan vi tillfälligt säga så här. Nej, men klockan 12 så har vi bara en 400 ampere-säkring, alltså rent virtuellt då. Och då anpassar sig systemet efter det. Och då kommer kunderna här i panelen, istället för att man får den här symbolen bilen begränsar eller att effekt är delad, så kommer du se att nätet begränsar. Vilket är då att det finns inte mer att plocka från nätet, för att då har vi lagt en limit där. Men då försämrar vi kundupplevelsen och det går långsammare då än vad det borde göra. Så där är ju rätt medicin att ha en lokal reserv som då puttar in där det behövs och så sänker vi belastningen mot nätet, men vi behöver inte ta bort kundupplevelsen, utan det går lika bra då. Kundnöjdheten är ju ändå det som är viktigast. Det är viktigast. Ja. Alltså kundnöjdhet och kundupplevelse här, det är det viktigaste över tid, att du har en återkommande kund. Och då är det vårt jobb som operatör att vi har koll på saker och ting i bakgrunden. Att vi hanterar det på bästa sätt. Och vare sig om det är effektavgifter, om det är andra saker, om det är betallösning, så ska det funka. Och kundupplevelsen är ju det som alla verksamheter, det är ju liksom en gammal, oavsett vad du driver för verksamhet, det är kundresan och kundnöjdheten som tar det vidare. Och med de kloka orden så tackar vi Haris Djavic här på Elmacken i Gislaved. Det ryktas ju på stan om att vi kommer få se en invigning av en ny laddplats. Jag hoppas det. Det hade varit jättekul och det är preliminärt nu våren 24 kring nästa etablering här. Och jag tackar också Peter för att jag fick vara med och för vi kunde prata lite om de här ämnena och sådär. Det är alltid en ära och det är ett nöje. Ett nöje. Och om ni tyckte att det var ett ära och ett nöje så får ni gärna prenumerera på den här kanalen, ge en tumme upp. Och vill ni kolla in Elmacken så är det ju elmacken.com. Just det. Så ha det bra allihopa, så hörs vi i nästa video. Hej!